Sen vill jag bara säga det till dig, Göran. Jag tror inte riktigt att du blir djupet. När jag har jobbat med sådana människor. Berätta inte för mig om det ensamstående mördaren. Jag hatar det. Hela min politiska gärning kommer att ägnas ut att bekämpa ensamstående mördaren. Göran, jag tror att jag arbetar mer med människor som har varit i svåra situationer. Min själ väger inte mer än drömmen i fjärin. Men den rymmer så mycket att Gud får ta till sig stora passare om man vill sluta den. Och när barnet breder sig med att dö flyr änglarna till Guds flick. Jag är nära nu eftersom jag är tillbaka där allting började på norrigare Bjälkvalleby. Och håller Gud sin hand över oss bör den inte häpna inför det jordiska. Så ser väl skönt för den att förvandlas till en dvärgs och förneka sig själv. Är det inte väldigt märkligt, Carl Lidbom, att ibland så minns du och ibland så minns du inte han hade passat dig? Nej, det är faktiskt inte på det viset. Jo. Nej, den där frågan är bara trams. Du får inget svar därför att det är trams. Du har låtit din hustru läsa hemliga handlingar. Du får inget svar därför att du håller på med trams. Jag tycker icke det ankommer på Carl Lidbom att fälla sådana yttranden här. Du ska veta ut när du är här. Punkt. Nu går jag vidare med mina frågor. Och jag är ordförande och bestämmer hur det här ska ske. Jag tycker icke det ankommer på Carl Lidbom att fälla sådana yttranden här. Du ska veta ut när du är här. Punkt. Du har lärt mig någonting här som är väldigt viktigt. Min själ väger inte mer än drömmen i en fjäril.